Jag sitter med Christian Gustafsson som är landstingsråd här i Linköping. Hur har dagen varit? Alldeles utmärkt, tycker jag. Ja. Ja. Vad tycker du själv? Ja, nej, jag tycker det har varit en toppen dag. Jag har fått prata slam och lite avlopp och lite sopor. Det här var din första gång på biogas. Vad heter Cleantech? Ja, det var jättespännande att titta på miljöteknikföretagen som finns i Linköping och vad de hittar på för någonting. Kul att se att Linköping ligger långt framme när det gäller att få göra miljönytta och företagande samtidigt. Bra, nu ställer jag en ledande fråga. Känner du att du får mer kraft i din lokala miljöpolitik nu? Definitivt. Nu när man liksom ser vad som händer och dessutom så har ju du kommit hit och förstärkt laget, så det är klart att det känns ju bra. Tack. Vad fint.